10 5 4 3 2 1 Start, höger 4 minus, öppnar över krön 120. Höger 3 plus över krön 30. 3 plus. Höger 6 över vägskärm 40, vänster 2 plus och ny på minus med sten inne. 2 plus ny på minus med sten inne kommer här 30. Höger 4 minus över krön som öppnar och ny på 2 sen. 4 över krön öppnar och ny på 2, 100. Ny på 2 här. Höger 4, 40. Höger 6 över krön 60. Vänster 3 minus 120 kommer här nere. 3 minus. Var du line, varning, höger 2 minus sten inne till vänster 3 som öppnar sten 2 minus sten inne, vänster 3 som öppnar sten till höger 3 som ny på 2, höger 3 som ny på 2 plus och vänster 3 minusen 30, vänster 3 minus 30, krön 50, vänster 3 ny på 2, krön 50, vänster 3 ny på 2 och öppnar över krön 80. Höger 6 över krön till höger 2, 30. Höger 2 här. Vänster 6 över krön 60. Vänster 4 plus 80 där. Höger 3, 40 och höger 2 plus 30. 3 här, 40 och höger 2 plus 30. Höger 6 över krön 50. Vänster 4 halvlång öppnad över krön 30. Och vänster 2 över krön 40 kommer här. Vänster 2. Vänster 2 plus halvlång 40 där framme. Höger 3 minus 30 kommer här. Vänster 2 plus som öppnar 100 här. Där får du öppen höger 1 30 där. Vänster 5 minus över krön 80 bra där. Höger 3, 120. Där framme. Vänster 4, över krön 40. Höger 4 som öppnar över krön 50. Höger 4 minus över krön 30. Och höger 4 som öppnar över krön 50. Kommer här. Höger 50, vänster 50, vänster 3 minus där framme. 40, 3 minus. Höger 4, 60. Här. Vänster 5 minus till krön 20 och höger 3 ny på 2 plus över krön. Krön 20 höger 3 ny på 30 minus 50. Kommer här. Höger 4 plus 30 och höger 2 plus över krön. Kommer här. Till vänster 4 minus 40. Hån och höger i vägskärm 80. Vänster 3 sen. Kom igen. Vänster 3 30. Vänster 3 plus 50. 3 plus här. Vänster 3 plus igen 50. Höger 4 minus över krön 150. Vänster 5 till krön 80. Och höger 4 plus ny på 2 30. Krön 80, höger 4 plus ny på 2. Vänster 3 plus 50. Vänster 3 plus 200. Vänster 5 plus över krön 60 och höger 2 plus. 5 plus över krön 60, höger 2 plus till vänster 3 plus 50. Höger 2, 30 här. Vänster 3 plus 100. Mål till lyft 100. Vänster 4. Här var det. Ja, det var pussigt.